En bra restaurang tror jag byggs på ett bra lagarbete av alla. Det är servicerna, det är diskan och det är köket. Och liksom ingen så här, det är inget så här, det är vi mot dem, utan det är, vi gör det här tillsammans. Och går det tungt för servicen, ja, då får väl någon av kockarna kliva ut i köket och hjälpa till att servera då. Går det tungt för köket, ja, då kanske inte de går in, men då kanske de tänker till lite mer när de tar emot beställningar och inte trycker in allt på en gång, utan liksom försöker lugna ner lite grann. Och vi har en diskare där och han är den bästa diskaren i hela världen, liksom, så han är så här. Han lägger desserter och han bara kör, utan han hade liksom hela krogen fallerat. Så att för mig är teamet jävligt viktigt. Liksom. Jag heter Marcus West, 26 år gammal. Kommer från Bollnäs uppe i Hälsingland. Bor i Tranberg nu och jobbar på restaurang i Lego. Det som driver mig framåt och laga mat är ju att se att gäster är nöjda. Folk kommer fram och tackar för maten och man kanske berör folk med maten. Det får jag inspiration av. Lille Ego är en skönare kvarterskrog kan man väl säga, med lite härliga influenser av det mesta av det goda i världen. Så plockar vi in lite av det härligaste och så gör vi det till härlig mat. Inga avsmak, inga smårätter, det är rejäla, goffiga, goda rätter. Liksom. Bra restaurang. Mat för mig är ju god mat, det ska liksom vara så här. Man måste klippa till, det ska vara syra, det ska vara sälta, det ska vara fett, det ska vara krispigt och det ska vara bakat, det ska vara mjukt och det ska vara liksom. Jag gillar att jobba mycket med rotfrukter och rotselleri och persiljerot, potatis, lök, kål. Ja, mycket alltså, de svenska liksom, basråvarorna. Det är nice att försöka, man kan försöka få in lite andra saker. Man kanske kan plocka in koriander på något sätt eller curry eller någon annan krydda. Liksom, och ta också de här råvarorna som vi jobbar mycket med i Sverige. Man tar influenser från andra världsdelar och kulturer. Det är härligt. Mat är ju liksom en sak alla måste ha, och så är det ju. Och så kan det vara jävligt, det är härligt, härligt att man kan liksom twista till det. Det är så här, alla måste verkligen äta, men alla skulle kunna äta samma sak också bara och göra skittråkigt. Men det är jävligt intressant att det här är någonting som man ger sig själv, liksom en god maträtt. Man blir glad av det. Jag tror Åreskock behövs för att utveckla matlagningen i Sverige. Och det är ju en sån stor grej i världen också. Alltså, med på Kristor och alltihopa. Liksom. Det tror jag behövs för att driva liksom, det framåt. Och det grundar sig egentligen att att det är en turistnäring. Men vi ska väl få hit folk till Sverige för att äta svensk mat. Om jag skulle vinna årets kock så skulle det nog betyda väldigt mycket, tror jag. Eller jag tror, jag vet att det skulle göra väldigt mycket. Det skulle vara kul, skönt och liksom, att ha den bekräftelsen att ja, fan, man kan ju det här ändå. Liksom. Man kanske kan laga mat. Så det var jävligt härligt.